Så där, jag ska tala om vad ekvation 1 betyder. Och A det är ett lån då som är på A kronor och B det är ett lån som är på B kronor. Och A minus B betyder skillnaden. Så om den är 350 000 så är det så att skillnaden på storleken på lånen är 350 000. Och eftersom det här är ett positivt tal så är lånet A 350 000 dyrare än lånet B. Så ekvationen 1 betyder att skillnaden mellan lån A och lån B är 350 000 Kronor. Och lån A är 350 000 kronor större än lån B. Så där. Sedan så går vi vidare till nästa uppgift.